Nu kommer lite uppgifter kring omvandlingar. Om vi tittar här, ska bli jämvikt här då. Då står så här, hur många gram behöver du lägga till i den högra vågskålen? Här står det 26 hekto. Hekto var ju 100 gram. Så då är det ju 2600 gram. Och då är det ju 26 gånger 100. Det blir 2600. Så här är det 2600 gram. Kilo, det blir 1000. Så det står 2000 gram. Ja. Hur mycket fattas det då? Om det här det är 2600 och det är 2000. Och då fattas det 600. Så det här skulle vara 600. Här har vi en annan. Ett kilo. Kilo var ett prefix. Kilo betyder 1000. Här har vi 1000 gram. Och där har vi 700 gram. Och det ska vara lika mycket då. Ja, då får vi lägga till 300 där på den här sidan. En strategi är prefixen. Ett annat sätt är att vi skapar byggklossar. Om vi vet att 1 kilo är 10 hekto. Ja, men då blir ju 0,5 kilo 5 hekto. Alltså jag delar det på båda sidor. Och för att få fram då vad till exempel 2,5 kilo är. Då lägger vi ihop 2 stycken röda och en grön. Så att vi kan skapa byggklossar. Alltså vi utgår från någonting vi vet. Och sen delar vi det i olika delar. Vi kan färgmarkera dem eller någonting då. Och så lägger man ihop de delarna till det man ska räkna ut. Ett annat sätt är att göra en tabell. Här har jag gjort en tabell. Jag vet att 1 kilo är 1000 gram. Och jag vet även att 1 kilo är 10 hekto. För 10 hekto går det på 1 kilo. Sedan dividerar jag med 10 hela tiden här. Man kan förklara den här tabellen på flera olika sätt. Har vi en tabell så kan vi titta i tabellen och lösa uppgifter. Ett annat sätt är positionssystemet. Det är så här då, vi har tusental, hundratal, tiotal och ental. Om vi har 1000 gram, då tittar vi här. Hur många tusental har vi? Jo, det är 1, alltså är det 1 kilo. För kilo handlar om 1000 gram. Så det är alltså 1000 vi ska titta på. Hur många hundratal har vi här? Jo, vi har 10 hundratal här. Alltså blir det 10 hekto. Om vi har 100 gram. Hur många hundratal har vi? Jo, vi har 1. Alltså blir det 1 hekto. Hur många tusental har vi? Det är ju 0 där. Så blir det 0,1. Så vi kan lösa det här genom också positionssystemet. Alltså vi tittar hur mycket på varje plats, hur mycket de är värda. Och då ska vi titta på 1000 och 100. Hade vi räknat med milligram och så vidare, då är det tusendelar också. Ett annat sätt att lösa det är division och multiplikation med 100 och 1000. Innan har jag en annan film där jag går igenom multiplikation med 10, 100 och 1000. Och ja, jag vet ju inte om man har kollat på den här filmen eller om man kan det, så de grejerna då. Men då är det så att då flyttar vi kommatecknet då. När vi dividerar, dividerar vi med 100 så det är 2 steg åt vänster. Dividerar vi med 1000 då är det 3 steg åt vänster. Vid multiplikation så flyttar vi kommatecknet antingen 2 steg vid 100 eller 3 steg vid 1000. Nu handlar det om enhetsbyten. Nu står det 2 kilo och det ska vara, vi ska få det till gram. Då tittar vi här. Kilo betyder 1000. Så det betyder egentligen 2000 gram. Och svar skulle vara i gram. Ja, då blir det ju 2000 här. Sen tar vi den under där. Här står det 4 hekto. Gram. Och då är det så att hekto betyder ju då 100. Så att 4 hektogram blir 400 gram. Och svaret skulle vara i gram. Ja, men då har vi det direkt. 400 gram. 3 ton. 1 ton är lika med 1000 kilo. Och vi vill ha det här i kilogram. Ja, då blir det ju 3000. 5 kilogram. 5 kilogram är 5000 gram. Och svaret var hekto. Nu är det lite svårare. Nu var det inte gram längre. Ett sätt är att vi först skriver ut 5 kilo i gram. Det är då 5000 gram. Då använder vi oss av prefix för att göra detta. Och sedan så tittar vi på positionssystemet. Hur många
hundratal har vi i 5000? Jo, vi har 50 hundratal. Alltså blir det 50 hekto. Vi skulle också kunna tänka oss att vi gör en liten tabell här. Och då tittar vi lite här. På att kilo, ett kilo är 10 hekto. Ja, och sedan tar vi detta 5 gånger där då. Nu står det 14 hektogram. Och vi vill ha det gram. Då tittar vi här. Hektogram, ett hekto då, är 100. Så då står det 1400 gram. Alltså 1400. Vi lägger på 2 nollor där. Vi kan tänka att vi tar 14 gånger 100. 8 ton, ska vi få någonting i kilo? Ja, om vi tittar här, ton var 1000 kilogram. Om vi har 8 stycken sådana här, då måste det vara 8 stycken där också, så blir det 8000. Nu står det ett halvt hektogram och vi vill ha detta i gram. Ja, då kan vi titta här. Ett hektogram är 100 gram. Ett halvt då måste ju vara 50. Alltså vi delar den i två delar, kan man tänka. Sen har vi här. Vi ska ha ett halvt kilo. Hur många hektogram är det? Ett halvt kilo måste ju vara 500 gram. Och hur många hekto är detta? Hur många hundringar får vi på detta? Jo, det är 5 stycken. Vi skulle också kunna tänka det här som jag gjorde innan. Att ett kilogram är lika med... Har vi då en halv där, måste vi dela där också. Så att det blir 5 hektogram där. Vi kan också tänka på det här flytta kommatecknet. Att vi gör om 0,5 kilogram. Gör om i gram. Sen flyttar vi 2 steg. Och då får vi 5. Ja, så man kan ju välja något sätt att lösa uppgiften på. Ett halvt ton. Hur många kilogram är det? Om vi vet att ett ton är 1000 kilogram. Och sen så dividerar vi detta på 2 på varje sida. Eller vi tar hälften då. Ja, men då måste det vara hälften. Det måste vara 500 kilogram. Nästa är 2,5 kilogram. Och du ska få det i hekto. Hur tänker vi nu då? Vi kan tänka på olika sätt. Vi skulle kunna skriva om detta i gram. Och sedan flyttar vi kommatecknet 2 steg åt vänster. Det blir 25. Ett annat sätt är följande. 1 kilogram är lika med 10 hektogram. Om vi har 2,5. Om vi tar 2,5 där. Så måste vi gångra med 2,5 där. Vi skulle också kunna tänka så här. 2,5 kilo skriver vi om i gram. Då använder vi prefixen. Det är 2500 gram. Sedan tittar vi på positionssystemet. Hur många hundratal har vi 2500? Jo, vi har 25 hundratal. Och hekto handlar just om hundratal. Så det är 25 hekto. Nu är det 6,5 kilogram och du ska få det i gram. Ja. Då tittar vi här. 1 kilogram är 1000 gram. Så här kan man tänka. 6,5 gånger 1000. Och när vi multiplicerar då flyttar vi kommatecknet åt höger. Så att då flyttar vi det 3 steg. Då blir det 6500. 2,1 ton. Hur många kilogram är detta? Jo, 1 ton är lika med 1000 kilogram. Då blir detta 2100. Här kan vi tänka... 2,1 gånger 1000. Vid multiplikation så flyttar vi kommatecknet åt höger. Här har vi 70 gram och vi ska få det hekto. Då kan vi först skriva 70. Hekto, vad var det? Jo, ett hekto var lika med 100 gram. Och vi kan tänka att vi kör en division med 100 här. Kan man tänka. Och då flyttar vi kommatecknet 2 steg åt vänster. Då blir detta 0,7. Vi kan också tänka på följande sätt. Ett hektogram är lika med 100 gram. Då måste ju 0,5 hektogram vara hälften där. Då det är 50 gram. Ja, och då måste ju... Vi kan ta 0,1 också. Vad är 0,1 hekto? 0,1 hekto måste ju vara 10 gram. Och sen kan man addera de här olika delarna så att det blir 70 då. Och då ser vi här att vi måste addera
En styck sån och två stycken såna här. 350 gram och det ska vara hektogram. Ja, hekto, det var ju 100 gram. Vi skulle kunna ha en division med 100. Flyttar vi kommastecknet två steg åt vänster, då blir det 3,5. Vi skulle också kunna få fram det genom så här. 100 gram är lika med ett hektogram. Då måste ju 200 gram vara lika med 2 hektogram. Men det var ju 50 där och tittar vi. Om 100 gram är lika med ett hekto så måste ju 50 gram vara lika med 0,5 hektogram. Och sen kan man lägga ihop här de man vill. Vi lägger ihop en styck sån och en sån. Och då ser vi att det blir 3,5. 500 gram och vi ska få det kilogram. Ja, 1 kilogram är lika med 1000 gram. Ett halvt kilo måste ju vara 500 gram. Och det är det som vi fick fram här precis. Vi kan också tänka, vi har 500 gram. Sen har vi division med 1000. Då flyttar vi kommatecknet tre steg åt vänster. Då ser vi här att det blir 0,5 där. 15 hektogram, hur många kilogram är detta? Vi skulle kunna skriva om detta i gram först. Då ser vi här att ett hektogram är 100 gram. Då blir detta 1500 gram. Och hur många kilo är detta? Kilo var ju 1000. Då flyttar vi tre steg åt vänster. 1, 2, 3. Då blir detta 1,5 kilogram. Ett annat sätt är ju så här. Om vi vet att 10 hekto, hur många kilogram är det? Jo, det är 1 kilogram. Då måste ju 5 hektogram vara lika med 0,5 kilogram. Och sedan ska vi ha 15 hekto och då får vi addera de här två. Då ser vi här att det blir 1,5 där. Nu är det 60 gram och vi ska få det i kilogram. Ja, hur gör vi här nu då? Vi skulle kunna göra så här, vi tar 60, dividerar på 1000. Och då flyttar vi kommatecknet tre steg åt vänster, 1, 2, 3. Då blir det 0,06. Vi skulle också kunna få fram det på ett annat sätt. Vi tittar lite här. Ja, 1 kilogram är lika med 1000 gram. 0,1 kilogram, nu skriver jag under det här, är ju lika med 100 gram då. Vad blir då 0,01 kilogram? Jo, det måste bli 10 gram. Då ser vi här, vi ska ha 6 stycken sådana här. Då ser vi här, vi tar gånger 6, då blir det 60 där. Då blir det 0,06 där. Så det här, ett annat sätt är att vi skriver om. Vi tar något vi känner till. Och sen delar vi det i olika delar. Och sen så lägger man ihop i slutet. Nu har vi 800 kilogram och det ska vi få i ton. Ton var ju 1000 kilogram. Vi skulle kunna ta detta delat på 1000. Då flyttar vi kommatecknet tre steg åt vänster. 1, 2, 3. Ja, då blir det 0,8. Ett annat sätt är följande. Vi vet att 1000 kilogram är ett ton. Alltså ett ton är 1000 kilogram. Och 100 kilogram måste ju vara 0,1 ton. Nu ser vi här. Det var ju 800 kilogram. Så vi tar den här 8 gånger. Då tar vi 8 gånger på båda sidorna. Då blir det 0,8 där.